Det kommer hända working equitation, som det heter. Det kommer vara islandshästkadrilj, det kommer vara körning, det kommer vara turnerspel, det kommer att vara västernuppvisning, det kommer att vara allt det som vi kan få se med häst. I år så är det 10-årsjubileum för hästens dag på Krapperup. I fjol drog evenemanget 2000 besökare och arrangörerna hoppas på ännu fler i år, trots regnet. På gräsplätten vid Krapperupsborg fanns förutom hästarna flera marknadsstånd och utställningsbås. Allt med temat häst. Vi är nördar allihopa, vi som håller på med hästar. Det är nördar som bygger världen, inte sant, i deras olika verksamheter. Och de brinner för olika saker. Och vi allihopa som är här är ju ryttare eller kuskar själva. Och egentligen är ju kusken körförening från början. Och sen har den utökat med andra typer av hästeri bara för att kunna få ekonomi på det hela.